Jag gör som Cleo och jag vinkar till er för att få lite mänsklig kontakt. Så här, hallå. Det är många av er som har blivit granskade och rapporterade om och kanske kritiserade i våra inslag från TV4-nyheterna i Umeå. Och jag hoppas att det har varit det här som skaver och gör lite ont ibland, men som kanske ibland också har lett till eftertänksamhet och utveckling. Det är inte jag som är facit på det. Frågan är vem som är det. Men det jag ska prata om är egentligen inte min roll som lokalreporter och nyhetschef i Umeå, utan jag ska prata lite grann om internationella frågor och lokala frågor, hur de möts. Jag började fundera över det amerikanska drönkriget för några år sedan. Jag läste böcker om det och började fundera. Och då ställde jag mig ganska fort frågan, är det så att Sverige inte har någonting med det här att göra? Eller är vi helt fria? Är vi så att säga etiska och moraliska? Det har pratats en hel del om kulturdriven tillväxt idag, och om jobb och utveckling och tillväxt. Men jag skulle vilja lägga in en aspekt som ingen har nämnt hittills. Och det är etiken och moralen. Det jag försöker göra med min journalistik, det är att utan partipolitiska pekpinnar väcka 70-talsfrågor om det vi gör och den utveckling vi påverkar och är med och delaktiga i vilar på en bra moralisk och etisk grund. Det gäller företag, det gäller kommuner, det gäller oss alla. Min granskning om det amerikanska drönkriget började faktiskt i Norrbotten. I Norrbotten så finns Europas största testanläggning för drönare och attackdrönare. Och det var där mina frågor också började. Hur ser det ut med vapenutveckling? Hur ser våran beredskap ut på att ta de väldigt komplicerade frågor som kommer med teknikutveckling? Det kommer också, att jag börjar med det, kommer också ha sin grund i Umeå faktiskt, där jag också har läst till vetenskapsjournalist. Och där jag pendlar mellan humaniora och teknik, kan man säga. Jag tänkte bara visa några, för er som inte har sett min dokumentär och det som också var ett Kalla fakta-program som gick i våras, så tänkte jag bara visa något kort ur den. Obemannade farkoster kommer att, flygande farkoster kommer att få en mycket ökad användning i vårt både civila liv och i det militära livet framöver. Last second, 6 seconds, 5 seconds. Kid runs around the corner of the building. I felt sick after every time I shot, every time someone died, I felt sick. I don't know if I was sick because, you know, sometimes people would be like, fuck yeah, we just killed terrorists, we just killed bad guys, and they would be celebrating. Or if I was just sick, the fact that someone had to die a pointless death. För USA är drönaren ett oerhört bra vapen att kunna använda. Men det reser väldigt svåra moraliska och juridiska frågor om vapenanvändning. Och det kommer bli väldigt svårt att reglera internationellt under vilka villkor de här vapnen ska användas framöver. Brukaren har alltid det stora ansvaret för hur saker och ting används. All teknologi kan användas på ett negativt sätt. Whether you pull the trigger or not, you created the capability for it to be so, and so it should be viewed that way. It should be viewed with responsibility and not with dollar bills in your eyes.
Ja, det där var ett par hugg från det reportage som jag gjorde i våras. Och det jag försöker granska är ju det som kanske är svårast att granska, eller i alla fall på ett sätt, därför att det är ju i Sverige väldigt tyst kring vapenutveckling och när det gäller försvarsfrågor. Även om vi har sett en viss debatt kring enveckas försvar och annat, så den här typen av frågor är det inte många som ställer sig, i alla fall inte i offentliga medier. Så det som jag försöker göra är att hitta ingångar till att prata om de här sakerna. Det är ju valår i år, och det skulle vara historiskt om vi pratade om vapenutveckling och militär utveckling i Sverige under ett valår. På allvar. Det här började alltså som en lokal fråga som en journalist i Umeå funderade över. Ja, alltså jag tror jag fastnar där, men jag har ju till min hjälp har jag Francesca här. Eftersom jag är tv-makare och inte talare så har jag ju hjälp. Jag kommer. Ja, det här är ju en väldigt stark om. Jag har inte sett hela, men det här är ju starkt. Jag tänkte om vi bara stannar ett ögonblick det här med, som är dagens tematik med här med kulturdriven tillväxt och kultur. Vad tänker du kring det och regional utveckling i förhållande till ditt eget arbete när det gäller att vara journalist? Ja, vad tänker du då? Vi ser ju en nedmontering av hela av granskande journalistik och av tidningars möjligheter och av journalisters möjligheter i Sverige. Och det borde vara, tycker jag, en djupt oroande fråga för fler än branschen. För till skillnad kanske från vanliga medborgares möjligheter att ställa kritiska frågor och ställa er mot väggen, så har vi ju större möjligheter till det. Men samtidigt så ser man hur riksmedierna drar tillbaka journalister från Norrland. TT har lagt ner, DN har dragit tillbaka. Och det är ett djupt demokratiskt problem. Det är ett problem för inlandet. Jag jobbar för TV4 Umeå, inte för TV4 Västerbotten. Kanske är det en mångfald att vi jobbar lite olika vid SVT, men det är också ett problem att vi inte är där. Och så vad jag förstår så har du berättat lite grann också om att just nu så kommer det vara ett särskilt stöd just för granskande journalistik. Vad är det som händer där? Ja, ska man titta på något positivt, ja. Någonting roligt, så är det ju ändå så att både Region Västerbotten och Umeå kommun stöttar att den största grävande journalistikkonferensen kommer hållas i Umeå 2014. Alltså Gräv 2014, som är den största utbildningssatsningen för grävande journalistik. För det är trots allt så att den utbildningssatsningarna sker av en förening i stor grad, som jag också jobbar för. Så att det är väldigt, väldigt kul att både Region Västerbotten och Umeå kommun har gått in med pengar och ser värdet av att bli utmanade med kvalificerad journalistik. Det är väldigt kul. Och där är också Stig Larsson förresten, Mogliden AB. Hans dödsbo är med och stöttar. Även Dowie Sweden är med och stöttar. Och det är kul att se att folk utanför branschen ser värdet av kritiskt granskande journalistik. För jag tror att om man skulle fråga här, folk här, så tror jag att generellt, åtminstone så länge den inte är riktad mot en själv, så är man nog ganska överens om att kritiskt granskande journalistik är livsnödvändigt för en demokrati, för samhället i stort. Ja, jag är ju född och uppvuxen i Göteborg och där har det varit en hel del granskningar just nu. Och det är också som gammal då, göteborgare, så är det också givande att faktiskt se att det finns en möjlig väg att ta reda på vad är det som sker i samhället. Och där är det förstås du och dina kollegor som står för en stor del av den granskningen. Men tack så hemskt mycket. Tack ska du ha. Tack Francesca. Tack.